Hej, välkommen till min video. Jag tänkte så här. Ni ser ju inte vad jag spelar riktigt just nu, men jag tänkte här, ni får se hur jag ser ut när jag spelar. Jag spelar en parkour som kallas YouTubers parkour just nu. Och dammit, han var ju rätt högt upp. Och de är på Planet Minecraft. Ni kan gå in där och så går ni in på Project och så söker ni då YouTubers parkour. En jättecool mapp. När man kör parkour levels och kör YouTubers. Nu kör jag just med Minecraft Universe. Jag är på månen. Alltså, jag är utanför månen. Kolla här. Så. Så inte ni får se mig när jag spelar. Ja, det borde jag. Almost there, ja. Nu klarar jag månen, det har jag inte gjort på länge. Go back. Här är den på. Nej. Här är den. Hur är den? Mars. Och nu är jag innanför Mars. God morgon killen. Jag spelar in. Ja, men sorry på min mamma kom in där och så bara god morgon. Hon brukar göra det ibland. Men det är inte störande. Hon brukar komma in då och spela in faktiskt. Så som... Ja, den Mars var inte så fresh. Go back. Serion. Här. Dylan's Adventure. I'm gonna Those win. Och jag vill skaffa Cheaters Packs. Och Cheaters Pack är skitbra att ha när man har åkt för en Dylan's win. Yeah. Det ser så cool ut. Diamond lite här och där. Men jag har texturepacket som man ska ha. Till det här. Hopp, hopp. Den är... Ja. Nu får jag ge för det. Jeffrey. Emerald. 8 golden. Den emerald. Där. Nu ska vi köra. Piggies! Yeah, yeah. Piggies! Yeah, yeah. Jag vill också ha tummen i items, men jag vet inte. Oj.
I got Minecraft Universe level 10. 5 minuter tid. Så, Deadlocks. Högt upp. Och nu har Deadlocks nått över 1 miljon subscribers. Precis som Minecraft Universe och Skydance Minecraft. Skydance Minecraft är den mest berömda kanalen av dem alla. Han har över 4 miljoner nu. PewDiePie har över 10 miljoner. Såklart mer subscribers till PewDiePie. Och PewDiePie, han heter ju såklart... Vad heter han? Felix Kjellberg. Hette han. Jag sökte det på youtube.nu och så hittade jag Felix Kjellberg. I got the headset on and I looked some Deadlocks on. I got the headset on and I looked some Deadlocks on. Kom igen då! Nästa som når 1 miljon subscribers, det är Husky Minecraft. Mitch nådde före Deadlocks. Drone nådde före Deadlocks. Först var det Sky, sen Minecraft Universe, sen Mitch, sen var det Chrome och sen var det Deadlocks. Så i ordningen, så nästa Husky Minecraft, sen har jag för mig att det är Sandy. Men kom igen! Jag kan ju göra det här. Och när vi säger mig till Anton så får ni kolla på några på mina vloggvideos jag gör på min egna kanal. Jag undrar varför Sky har en snöboll här. Ja, en snöboll. Var är kistan? Där är det. Jag har en snöboll med knockback X. Oj då. Och min Let's Play jag tänkte spela in på vår kanal här. Så gick det lite fel i 5:e avsnittet. Det kom inte upp. Det ville inte komma upp. Så nu har jag hunnit ganska långt på den Let's Play. Jag har full diamantarmé, chantad och rätt bra hus. Jag bor i en djungel. Och ja. Nu klarar jag att kunna. Skydance Minecraft. Okej. Och nu är Redstone. Hypixel, Disco och Sapling. Ja, Sapling. Gunpowder vill jag inte ha. I want the creeper head. Give it up. Yeah. Cactus. Ska nog spela in då jag kör Hide and Seek på Hive någon gång. Och då kommer jag inte ha Optifine för det är 1.6.2. Och jag vet inte om Optifine har kommit ut till det än. Men jag kommer inte ha Optifine då. Så det kommer då får ni helt enkelt vara beredda på att jag inte kommer zooma in. Alltså jag är van på att zooma in. Eftersom Optifine är ett av de berömdaste modden.
Just det, jag måste hitta coin på den här. Och jag söker efter alla kistorna på de här banorna. Och det där var snyggt gjort. Nej! Sorry. Jag gör ett Sepinski. Alltså han har också gömt secret test. Här har den. Coin. I got the coin. You don't know, no. Where's some without me? I got the coin. Yeah. The summer creeping. Oh god, Sonic Rings och Sonic Shoes finns här. Dance me. Jag ser sista men den tänker jag inte ta för jag har klarat det, men nu kommer jag upp. Finns min ladders. Sonic shoes. I got the Sonic shoes. I got the Sonic shoes. I got the Sonic shoes. Dynamite. Smiskig. Sen är det Hypixel. Eller världens bästa rullställ. Hypixel. Jag ska väl veta. Jag ska vara nämligen. Jag kanske kommer göra så här mer gånger så ni får se. Oh, it's dark. Oh! 3 emeralds. Fyra. Där var det 5. Där var det 6. Så. Jag tycker jag avslutar här och tack så mycket för att ni har kollat och hej.